Du tittar på Vakna med Energy. Tillsammans med Filip Hammar denna ljuvliga morgon. Vi har massvis med frågor vi ska ställa till honom. Men först ska vi faktiskt ta och titta på ett klipp som chockade oss för inte allt för länge sedan. Det var i fredags, strax innan vi skulle stänga ner. Då såg det ut så här. Exploderat i rykte som att vi håller på att splittras, jag och Filip. Jag kan här bekräfta. Ja. Nu är det över. Skjut ut skiten i rymden. Han klippar rakt in eller? Han klippar rakt in, 4 minuter kvar på sändningen. Eller 4 sekunder kvar på sändningen typ. Ja, han har inte berättat det här för mig. Har du inte? Men jag tror att det har varit en tung period för honom på så sätt. Jag har fått väldigt mycket, det har gått väldigt bra för mig. Är det här som är så här Hollywood, att du, nu fick du reda på att det är slut? Inte för att han har ringt utan för att han sa det i en intervju. Jag får ju verkligen hoppas att, eftersom jag ska till och med sända tv med honom ikväll, så hoppas jag att det är på det här sättet. Men det var ju, allting startade med sommarpratet när jag fick det erbjudandet. Och då blev han lite sårad av det. Men blev han det på riktigt? Men han, initial tror han blev det. Sen insåg han att det kunde bli innehåll till vår podcast. Att det var bra att hans avundsjuka så att säga skapade dynamik och sådär. För ni har sommarpratat förut, men då var det bägge. Då var det bägge, men nu valde de ut den bästa. Och sen. Det känns ju ändå som att ni är väldigt så här. Du skulle väl gilla att det gick bra för Fredrik, även om inte du var involverad. Ja, men det tror jag väl. men jag ska också säga så här, för mig har aldrig... Jag vet att... Och det här låter kanske som det inte är sant, men för många är ju sommarpratet så oerhört stort. Det var inte så här, gud, herregud, jag får sommarprata. Så Nej. Jag tänkte inte att det var någon större grej. Och nu kommer väl han få sommarprata, men det var på det spåret så i vår podcast. Han gör en arga sajom alltså. Han gråter ut lite och får sommarprata sen. Ja, men det kommer han ju få göra. Men framförallt så tänkte jag nu när vi släppte på podcast i torsdags, så lurade jag honom och sa att jag har nu fått erbjudandet att han blir julvärd. Och det var liksom i det. Då brann det för honom. Ja, som en follow-up på det. Och tänkte att han trodde på det, för vi trodde ju också på det. Ja, inte jag. Nej, du var skeptisk. Jag trodde inte på det. Nej, men det är väl inte osannolikt. Det har väl gett... Jo, men SVT helt plötsligt ringer en kanal. Det är en julvärd. Ja, det hade varit sannolikt, men att du skulle gå ut som jobbar med tv och droppa den nej, 4 månader innan. Nej, jag vet. Det är inte troligt. Nej, jag vet, men jag droppade ju sommarpratet så tidigt. Ah, okay. Långt före jag fick, så det var väl därför. Men så på det spåret har det varit. Men nu snart kommer det hända något jättekul för Fredrik, tror jag. Såklart. Vi har 2 frågor kvar, viktiga. Ja. Ni fick ingen pris på Kristallen. Nej. Blir ni på riktigt besvikna? Nej, det blir vi inte. Men jag kan ju tycka att vi förtjänar det. Ja, det gör så kan jag ju vara. Men vad fan. Men det är roligt ändå. Nu har de ju börjat med så här, så man kommer upp om man har fått... Blir lite duell. Lite duell. Ja, det var vi 2 båda gångerna. Så jag kände, men det är väl inte världens viktigaste grej. Men jag tycker det är viktigt att man... Jag vet inte. Men att vara där och sitta där ändå är att man tar sitt jobb på något jävla allvar. Det är så många som tittar, så jag känner att då är det... Eller så jävla många. Men att det är viktigt att visa att man bryr sig om sitt jobb. Live i Kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.